Ja, men goddagens, det var en Surik Amosdotter här igen. Dagens citat handlar om resande. Ja, jag har ju varit ut på resande fot förr. Med resandet i sinnet tänkte jag att vi kan läsa några kloka ord dagen till ära. Jag har ett citat här från en Ivan Aguelli, och han säger följande: den människa har inte levat som inte legat i tält i ökna och hört kamelen grumsa. Ja, det tål att tänkas på. Någon öken har jag inte varit till. Så är det. Men jag tänkt, ja, det skulle kanske vara dags för en ny resa. Ja, men henna från Italien då. Ja, här är ju som bara att resa när man sätts och tittar in i frimärksamlingar. Till djungeln kan man ju fara till. Ja, är älven. Intryck som ger avtryck. Sanna mina ord. Mänsklighetens vagga. Men jag är ju jämna, så hit behöver jag ju inte fara. Nej. Men nu ska vi se henna. The Umeå Handbook. The Complete Guide to the World's Most Music City. The joy of being mysig. En ver on earth. Ja, men här lät trevligt. Här var ju... Ja, men här är det ju en karta. Ska vi se. Ume. Här är ju jordgloben och Afrika. Jo då, kontinenten och... Jo, men här är ju Sverige. Ja, den uppe bor ju jag. Jaha, Ume är bredda vi. Ja, men här var väl inte så farligt. Kanske här blir Ume. Jo, ja.